energikris som idag kommer att zooma in på finansmarknaderna. Och vet ni vad nuvarande ministern Niklas Wykman och den tidigare ministern Max Elger har gemensamt? De hade ju då, de är dels de minst kända ministrarna i sina respektive regeringar och de har finansmarknaden som sin portfölj. Så att jag tänker att det här belyser värdet av att prata om finansmarknaden och finansiella systemets roll i samhällsekonomin, för det verkar ju vara lite okänt. Och jag skulle kanske kalla det för någon slags ekonomins överbyggnad. Det finansiella systemet handhar betalningar, hanterar finansiella risker, sparande, allt ifrån försäkringar till värdepapper, växelkurser, och det här liksom riskerna hanteras på olika sätt. Och att vi inte pratar så ofta om de här marknaderna kanske är för att man inte riktigt uppfattar dem som en del av den verkliga ekonomin, det som på ekonomspråk kallas för realekonomin. Och oftast då är det ju så att svängningar på de finansiella marknaderna, dagliga variationer, inte har så stor effekt eller påverkan alls på realekonomin. Så det finns kanske ibland till och med en tendens att dra för stora växlar på ett sådant samband. Men när oro på finansmarknaderna skapar problem och leder till att de faktiskt slutar fungera, då kan ju det här smitta av sig på realekonomin och vi får reella problem. Och det här hände ju inte minst 2008, finanskrisen, som var mycket på grund av en dysfunktionell bostadsmarknad i USA. Man hade låtit folk som inte hade riktigt råd att betala ta stora lån. Man hade i sin tur paketerat och sminkat om de här lånen och sålt dem vidare. Och till slut så sprack den här bubblan och finanskrisen var ett faktum. Och inte minst industrin lever faktiskt fortfarande med efterverkningarna av den arbetslöshet som kom i den här finanskrisens spår. Och nu har vi ju en situation som kanske till och med är unik. Vi har haft en period av låga räntor och stora kvantitativa lättnader och nu går vi plötsligt liksom helt om med både höga räntor och kvantitativa åtstramningar. Och då är frågan, vad finns egentligen riskerna i det här systemet? Inflationen är hög. Vi fick nya inflationssiffror den här morgonen som tyvärr var i fel riktning. Det här kommer vi prata mer om. Och det här ritar ju såklart om kalkylen, både inflationen och räntestigningarna för både företag och institutioner. Och en sektor som har fått mycket uppmärksamhet är ju inte minst den kommersiella fastighetssektorn. Svenska bankers företagsutlåning går ju till 40% till den kommersiella fastighetssektorn. Och till privathushåll så är det ju i första hand bostadslån som man lånar ut till. Och får tillräckligt många företag och hushåll svårt att betala tillbaka sina skulder, då är det klart att då kan vi ju hamna i en liknande situation igen. Och det är ju inte bara fastighetssektorn som är pressad, utan i somras ställde ju den dåvarande regeringen ut stora kreditgarantier till i grunden solida elproducenter för att man saknade de likviditetsgarantier som krävdes på de finansiella marknaderna i spåret av energikrisen och de väldigt höga elpriserna. I techbranschen har vi också sett problem och dess kräftgång har ju nu lett till flera amerikanska nischbankers fall och krasch som har fått efterverkningar. Och det här har ju påverkat Alecta som är en svensk pensionsförvaltare inte minst. Så det har vi ju, det är liksom var finns egentligen de här riskerna? Det ska vi prata om. Och det är klart att med de här osäkerheterna så är det ju en väldigt styrka att Sverige har en väldigt stark offentlig ekonomi. Men frågan är ju liksom, hur bryter vi en spiral av väldigt höga risker eller för stort risktagande av vissa aktörer och bailout som i slutändan då betalas av kunder och skattebetalarna. Hur kan egentligen regleringar då rädda oss från nya finanskriser? Har de regleringar som var efter förra finanskrisen varit tillräckliga? Och om det här då ska jag samtala med ingen mindre än Kristin Magnusson Bernard som är vd för Första AP-fonden. Du har också haft expertroller på ECB och IMF och är liksom, har också varit i bankvärlden på Nordea bland annat. Så du är en person som är oerhört kunnig på det här området och också ska få förmånen att ge oss en liten exposé över vad det finansiella systemet och finansmarknaden faktiskt är för någonting och liksom hur, att vi liksom börjar diskussionen där. För det finns som sagt lite av ett
fortbildningsbehov här. Och sen så är det ju inte minst då i ljuset av Alektas förlust här i veckan väldigt intressant att prata med just dig som förvaltar en stor del av svenskarnas pensionspengar och hur du ser på läget på finansmarknaderna. Så att jag ger dig scenen och så pratar vi lite mer sen. Tack så mycket för att du är här. Ja, tack så jättemycket för att jag har fått komma. När vi började planera det här seminariet så hade vi ju ingen aning om att det just skulle bli trassel i amerikanska banker den här veckan. Jag lovar att vi har absolut ingen del i det här, vare sig från Elinors håll eller från Första AP-fonden. Men jag tänkte att vi ska använda det här exemplet lite för att det belyser så många av de frågeställningar som är aktuella. Både vad regleringar kan göra för nytta, vad som kan hända när man lättar på regleringar och hur olika typer av ekonomisk politik kan skapa risker. Nu ska vi se här så jag inte står i vägen för bilderna. Det är kanske bättre att jag står här. Tanken var att jag pratar lite grann och Elinor har sagt att frågor ska komma sen. Är det något ni tycker är jätteoklart eller ni tycker är fullständigt självklart får ni gärna hojta till, så går jag vidare. Ja, kan regleringar rädda oss från finanskriser? En stor fråga som jag ska försöka ge både en lite personlig och mera kvantitativ syn på kanske man kan säga. Och som Elinor sa så har ett sunt finansiellt system möjlighet att bidra till hållbar tillväxt och välstånd. Och jag trycker på både sunt här och hållbar tillväxt för att det finansiella systemet har både förmåga att hjälpa och skälpa den reala ekonomin som är ju syftet med att ett finansiellt system finns. Tre huvuduppgifter: förmedla betalningar, omvandla sparande till finansiering, det vill säga de som sitter på kapital lånar ut sitt kapital som en annan kan använda det, och hantera risk. Och det gemensamma temat här som egentligen är det fullständigt makalösa med det finansiella systemet är att jag litar på att du kommer betala mig. Jag ser inte betalningen än, men det finns en skillnad här i tid och rum som hela tiden handlar om tillit. Vi pratar inte så mycket om att det är tillit, förtroende som är grunden i det finansiella systemet. Själva ordet kredit kommer ju faktiskt från latin som betyder att lita på och ha förtroende för någon. Och det här är liksom byggstenen i det finansiella systemet. Oavsett vilka regleringar vi har, oavsett vilka aktörer det är som gör saker, om vi står i medeltidens Florens och med något bord och flyttar på pengar eller om vi gör det i dagens globala och digitala system, så är det tillit och förtroende som är fullständigt nödvändigt för att det här ska fungera. Och det är också att den stora frågan är hela tiden, hur skapar man den här tilliten? Hur bibehåller man den här tilliten mellan människor som aldrig träffas, som lever i olika delar av världen, har väldigt olika bakgrund, talar olika språk, använder olika verktyg, gör allting ifrån att betala med kontanter till att handla med algoritmer. Och det är där i alla fall för min personliga vy regleringarna kommer in. Jag väntar på att ta en bild. Tack. Så jag alltså ser det är ju den stora nyttan av regleringar. Det är faktiskt att hjälpa till med det faktum att vi människor som verkar i det här systemet, vi är inte rationella. Och det här är ju kanske den stora skillnaden när man flyttar in i det finansiella systemet som jag har gjort från att vara en så kallad renlärig nationalekonom, där vi förutsätter att människor är rationella, vi har full information och vi beter oss på ett sätt som andra kan räkna ut ganska enkelt. För att i själva verket är det så att det är vår irrationalitet som också ofta sår fröet till kriser. Det är nämligen så att vi människor, vi agerar gärna i flock. Om många springer åt ett håll så kommer vi springa med, vilket kan få förödande konsekvenser just i en digitaliserad finansmarknad när det bara är ett knapptryck bort att ta ut sina pengar från banken. Vi kan få panik, ganska lätt faktiskt. Vi i en stressad situation så tar alla våra krismekanismer över kan man säga, och det här kan ju förstås en neuropsykolog prata mycket bättre om än jag, men det är tydligt att se de här mekanismerna när det då blir lite stökigt. Det är också tyvärr så att vi blir lätt
antingen väldigt, väldigt optimistiska när allting har gått bra. Då tror vi att det kommer fortsätta gå bra. Vi lånar gärna lite för mycket pengar. Vi lånar gärna ut lite för mycket pengar. Vi tar gärna lite för mycket risk vid fel tillfälle. Och på samma sätt när vi har blivit brända så hamnar vi för långt i andra vågskålen. Och vi har också jättesvårt att förstå det här som jag upplever nu, det här som jag har varit med om, det är inte så det alltid kommer vara. Ett av de mest tydliga exemplen som jag tror att ni alla kan relatera till är ju räntenivån när ni köpte er första bostad. Jag tror att ni alla ungefär kan tala om vad den var. Jag skulle gissa att i det här rummet kommer den röra sig någonstans mellan 15 och 0,5%. Och det här kommer för er påverka era beslut sannolikt under mycket längre tid än ni tror i hur ni tar risk, hur ni väljer att investera pengar och så vidare. Och regleringen när de är som mest lyckade hjälper oss att balansera vår irrationalitet och lite sakta ner vår egen överdrivna respons på saker som händer. Ska vi se här. Nähä. Nu var det stopp. Alldeles stopp. Jag hoppas inte ha panik. Nej, precis. Känner ni hur pulsen börjar stiga? Flockbeteendet i att trycka. Ja. Det är knappt. Hej Simon, vi är låsta. Kan vi se, nu gick vi bakåt. Där ska vi. Tack så jättemycket. Och nu, det här är det är mycket på den här bilden så jag kommer gå igenom den i lugn och ro. Jag tänkte också att vi ska gå tillbaka till den här sen när vi pratar om vad som hände i Silicon Valley Bank. Men jag kommer börja med att prata vilka förändringar som gjordes kring finanskrisen och sen kommer vi gå tillbaka lite till vad är det amerikanska myndigheter har till exempel rullat tillbaka nu vad gäller regleringar som har delvis då orsakat den här situationen som jag ser det. På den här bilden ser ni ett antal viktiga aktörer i det finansiella systemet. I mitten ser ni en bank. Den här banken den får till exempel insättningar från hushåll. Det är de med spargrisen där borta. Det är ett sätt de finansierar sig. De finansierar sig också från marknaden, den blå rutan uppe i hörnet. Och det är när sådana som jag köper till exempel obligationer då som banken ställer ut. Så banken finansierar sig från hushåll och marknad huvudsakligen. Det de gör i den här, med de här pengarna är att låna ut det till företag till exempel. Det är gänget med den här lysande idén där nere som representeras av en glödlampa. Och så länge allt går bra så är idén att hushåll och marknadsaktörer har förtroende för bankens utlåning, antingen då till hushåll eller företag, och det här sköter sig ganska naturligt. Banken kan naturligtvis ibland göra förluster på företagen, men då har man en kapitalkudde som man kan ta den här förlusten och täcka ur, och det här systemet sköter så att säga sig själv. Och då vore ju allt frid och fröjd, men riktigt så går det inte till. Utan när då det blir stökigt, när både hushåll och marknadsaktörer blir oroliga, så klipper man finansieringen till banken. Då är ju problemet att banken har ju lånat ut till företag på lång tid och kan inte och ska inte heller stoppa utlåningen eftersom det skulle få konsekvenser för realekonomin. Så vill det sig illa, och nu börjar vi hur det var innan finanskrisen, så tar då hushållen ut sina pengar. Marknadsaktörerna som jag själv, vi vill inte låna ut till banken längre. Och även en helt ansvarstagande och solid bank får problem därför att man har inte tillräckligt med likviditet för att fortsätta utbetalningarna på sina lån. Och kapitalet äts upp. Risken är då, eftersom paniken ofta sprids i systemet, att skattebetalaren som håller upp sin lilla skylt där är den som får stiga in och rekapitalisera banken, det vill säga stoppa in skattemedel för att stoppa in en ny krockkudde och se till att det här då inte sprider sig i hela systemet. Det här är dåligt av flera skäl. Dels är det dåligt för att finns det en förväntan i banksystemet om att skattebetalaren kommer träda in och rädda banken, kan det göra att man tar onödigt stora risker. Det är det man brukar prata om som moral hazard, det vill säga att ens beteende blir negativt påverkad av att man tror att det är någon som tar notan om det går illa.
Det är naturligtvis så också att det påverkar hela allmänhetens förtroende för banksystemet. Om det ses som ett gäng som bara väntar på att man ska få en bailout, så är ju inte det ett sätt som skapar förtroendet, tilliten och gör att banksystemet kan spela sin roll. Så då har man försökt, då har man gjort flera saker här som ska stoppa den här spiralen då. Dels har man sett till att man har en insättningsgaranti. Det går ut på att insatta medel på konton upp till en viss nivå ska vara säkra. Om det går åt pipan så är det i vårt fall i Sverige Riksgälden som då träder in och betalar ut de här pengarna. Man har också satt krav på bankerna att man måste hålla mer typer av obligationer som man lätt kan omvandla till finansiering om man behöver. Så man får inte ha lika tajt matchat mellan tillgångar och skulder, utan man måste ha buffertar, både vad gäller likviditet och kapital, för att då kunna ta förluster och kortsiktiga likviditetsproblem. Sen har man försökt kortsluta den här kopplingen till skattebetalaren. Så om banken inte klarar sig, då ska den antingen stängas ner. Det var det vi såg i till exempel Silicon Valley Bank. Är det en stor bank, ska den återuppstå som en ny och bättre bank. Det är det ni ser här högst upp där i hörnet. Och det ska gå till så att det finns en typ av obligationer, en typ av kapital i banken redan från början som kan göras om till vanligt aktiekapital om man hamnar i den här situationen. Det är det som kallas resolution. Personligen tycker jag att allt det här är väldigt vettigt. Jag har inte heller stött på någon i bankvärlden som inte tycker det är vettigt. Och jag tror att det här var ett paket, ett förhållningssätt som faktiskt både gjorde säkrare banker och ökade förtroendet för banksystemet. Men sen kan vi gå tillbaka till vad man har gjort sedan dess, för en del saker har rullats tillbaks. Utmaningen förstås när det här skedde, precis som Elinor sa, i ett bankkrisläge, i en ekonomisk kris och en bankkris, var ju att bankerna slutade låna ut. För har man gjort en massa dåliga lån och helt plötsligt får en tydlig signal, nu måste ni faktiskt tänka på era risker, då stannar ju nyutlåningen. Och då stannar också tillväxten, arbetslösheten fortsätter vara hög och inte minst inflationen fortsätter vara långt under målet. Och då hände en annan sak från en annan del av ekonomisk politik. Och det handlar om centralbankernas svar på att tillväxten blev låg, att inflationen blev låg och arbetslösheten var hög. Då försökte centralbankerna utifrån sina mandat stimulera ekonomin. Och jag vill tydliggöra att det här inte är en recension av penningpolitiken. Det var de bästa avsikterna med de här åtgärderna. Det här handlar om vilka effekter det fick i det finansiella systemet. Så om vi börjar hur det var innan man gjorde stora stödköp och räntan var positiv. Då är det så att räntan man betalar beror på hur säker investeringen är. Allra billigast ska staten låna när staten lånar på korta löptider. Sen blir det lite dyrare när man lånar på längre löptid, och det beror på att ekonomisk tillväxt, inflation och räntan kan ändras. Företag ska låna dyrare än staten. Skräpobligationer, vilket betyder företag med låg kreditvärdighet, ska betala ännu mer. Och högst upp ska tillgångar som aktier och sånt som är riktigt spekulativt, till exempel kryptovalutor, vara. För det här är någonting som när du investerar i det ska du veta att du tar en stor risk. Så att lånekostnaden, om man är den som lånar, eller den förväntade avkastningen, om man är den som lånar ut, ska spegla risken. När man då köper en massa finansiella tillgångar och sätter en negativ ränta, så pressas allt det här ihop. En hel del saker blir en negativ avkastning på, till exempel stora delar av staten hade en negativ ränta. Men även de övriga sakerna, aktier, kryptovalutor, företagsobligationer, prisskillnaderna blir inte så stora. Och det gör att som marknadsaktör, om man måste hitta avkastning, vilket till exempel även era försäkringsbolag behöver göra, för de har åtaganden mot er, då kommer de ta på sig mer risk, men priset de betalar kommer inte reflektera den risken. Och det gör att man trycks ut i allt mer riskfyllda tillgångar. Det kan också vara så av regleringsskäl, tillbaka till regleringar som ger och tar. Många försäkringsbolag och tjänstepensionsbolag till exempel måste hålla statsobligationer. Det får de då betala för att göra, och då behöver de, för att gå plus då, köpa något annat. Igen, de bästa avsikter, men en ganska stor störning i det finansiella systemet.
Vad som nu då händer på väldigt kort tid är att vi ska ta oss tillbaka. Vi ska ta oss tillbaka från den röda rutan till den blå. Vi har höjt räntorna kraftigt och man börjar trappa ner balansräkningarna. Igen, personligen tycker jag att det här är helt rätt åtgärder utifrån mandaten. Men det får konsekvenser för den finansiella ekonomin när det går så fort. Och när aktörer tidigare då har instruerats, kan man säga, att göra andra saker. Jag skulle också bara vilja ge några exempel på hur det här kan påverka hur en bank fattar beslut. Och här har jag skruvat till de här fallen lite, men alla tre saker som under min tid på en nordisk storbank var diskussioner vi hade. Så vi börjar med att vi ska låna ut pengar till ett 100-årigt verkstadsbolag. Ni kan tänka er att det här är vilket som helst av de som finns på börsen. Det kanske heter Sandvik eller Scania eller motsvarande. Det här bolaget, de säljer stora maskiner. De är bäst i hela världen på att göra de här maskinerna. Men de behöver ibland lite likviditet, för de köper sina insatsvaror, de gör maskinen och så säljer de den vidare. Jag tror att de flesta av oss skulle säga att det är ganska låg risk det här. Det här företaget har aldrig ställt in sina betalningar och som bank borde vi ju känna oss ganska trygga med att göra det här, kan man tycka. Men det här behöver alltså kapitaltäckas enligt Baselreglerna, därför det är en typ av lån. Och då kommer det bli dyrare än till exempel fall 2. Då har vi ett snabbväxande fastighetsbolag. Det här fastighetsbolaget har inte varit med så jättelänge. Det är en ganska komplicerad ägarstruktur där det finns några rika individer som har satt upp lite bolag. Och sen så finns det lite andra bolag och något av det här är börsnoterat. Och det är inte helt lätt att genomskåda vem som egentligen äger det här bolaget. De vill ha en strukturerad obligation, det vill säga det är inte bara finansiering rakt av som ska betalas tillbaka inom en viss tid, utan det är lite finesser på det här, kanske vi kan kalla. Normalt så är det så när man gör en sån här obligation så måste man som bank behålla lite på sin egen balansräkning, och det är ett sätt att visa att vi som har gett ut den här marknadsfinansieringen, fastän det inte är ett lån, så tror vi ändå på det här och vi tar lite risk själva. Men eftersom det just nu finns en centralbank som köper de där obligationerna i sina tillgångsprogram, så har helt plötsligt den här ekvationen blivit mycket billigare för mig som bank. Så jag bara blir ganska sugen på att göra den där. Sist men inte minst har vi en börsnotering av ett snabbväxande techbolag. Ni ser kvinnan här på bilden. Hon bränner igenom stålarna från banken fort. Det gör många snabbväxande bolag. Så hon behöver börsnoteras. För det är ju ett sätt då att få in kapital. Igen, det här bolaget har aldrig gått med vinst. Det är inte visar egentligen någon lönsamhet än så länge överhuvudtaget. Men eftersom det här inte alls belastar bankens balansräkning, utan att vi bara får en stor intäkt för börsnoterade, kommer det vara det billigaste för banken att göra. Och för mig blir det här på sätt och vis, det visar hur kombinationen av regleringar, låga räntor, tillgångsköp kan göra att det som kanske många av oss ur en traditionell bankverksamhet skulle se som den verkliga risken blir lite upp- och nedvänt. Men det ska nu sägas att nu har vi ju vänt på den här ekvationen igen. Tittar ni idag så är det nog kanske inte riktigt i motsatt ordning, men att vi i alla fall håller på att röra på oss, vilket också tror jag i alla fall personligen att när vi genom det här stöket kommer ge en sundare bankverksamhet. Så om vi då kommer till risker och möjligheter i nuläget, som är det sista jag ska prata om. Dels ser jag, och det vet jag att Elinor har tänkt mycket på, så det kommer vi säkert tillbaka till, ganska tydliga vägval för ekonomisk politik. Och för mig handlar det om hur vill man använda finanspolitiken, hur vill man använda penningpolitiken, hur ser man att regleringar som någonstans är det som ibland blir resultatet av de två första politiska besluten passar in i det här. Jag tror att vi kommer fundera på, och det tycker jag redan är en diskussion man hör, om den stora användandet av penningpolitiken kontra finanspolitiken har gett de effekter vi vill. Vi kommer också behöva tänka mycket kring likviditet och skuldsättning. Det är väldigt tydligt just nu. Vi har, när då det är så mycket som ska ändras så snabbt, och likviditet kan man ju tänka som smörjmedlet i allt det här. Och där har också låga räntor för många aktörer har lett till en väldigt hög skuldsättning som kommer behöva hanteras. Men det är också så att all skuldsättning är inte lika. Det är väldigt annorlunda om staten skuldsätter sig en företag och privatpersoner till exempel. Ja, som ett svar på också regleringarna av banksektorn så flyttade många
aktörer sina aktiviteter utanför banksektorn i olika typer av mindre reglerade verksamheter. Och det här är något man ofta får tänka på när man reglerar en del av finansiella systemet, så att det inte blir så att man trycker ner ett risktagande och att det bara ökar någon annanstans. Jag ser vissa sådana risker och jag tror att vi kommer se mera stök utanför banksektorn än vad vi gjort hittills. Vad tycker du då på till exempel? Ja, men det är till exempel allt ifrån hur riskkapital kan ha finansierats utanför banksektorn. Det handlar om hur betalningar förmedlas av aktörer utanför banksektorn. För i och med digitaliseringen så har också många aktörer som inte har banklicenser börjat göra bankliknande aktiviteter. Jag tror dels det är så att vi inte från offentligt håll eller marknadsaktörers håll har jättebra koll på det där. Det har varit svårt att få data på det. Och bara det att vi inte riktigt vet hur kopplingarna ser ut brukar tyvärr vara ett recept för stök. Den stora uppgiften som jag ser, och det är ju det är absolut mest hoppfull och mest motiverad om man vill säga så, det är ju hur finanssektorn kommer bidra till klimatomställningen. Därför att det är otroligt mycket kapital som ska ställas om från verksamheter som idag inte ser ut som de klarar Parisavtalet till att de kommer göra det. Och om det är något jag tror att banksektorn kan bidra med så är det ju att bedöma den omställningen, för att egentligen är ju god bankverksamhet handlar om att bedöma risk, kreditrisk, och det är mycket det som kommer ske i det här. Men även här kommer man få tänka till kring regleringen, för en del av den reglering som sätts på plats nu, den premierar det som redan är toppgrönt, om vi får uttrycka så, i dagsläget. Och det som kommer ske är ju att vi förflyttar många, många företag i en mer hållbar riktning, och det är viktigt att den där omställningen får ta tid, för att annars kommer även den orsaka en hel del stök om vi allt för snabbt försöker trycka in för mycket kapital i för få företag. Och vi kan gärna prata mer om det om en liten stund. Så då, för att sammanfatta, ett sunt finansiellt system, och jag trycker på sunt igen, och med sunt menar jag ett lite lagom risktagande finansiellt system, i ett system där bankverksamhet inte alltid innebär att man säger ja, utan att ibland man faktiskt säger nej. Och försöker hitta en lagom utveckling över tid, vilket ju på sätt och vis inte är så annorlunda mot hur vi försöker låta ekonomisk politik eller så stötta. Jag tror definitivt att väl utformade regleringar i alla fall sänker sannolikheten för finanskriser genom att det då jobbar både på våra mänskliga tillkortakommanden och systemets skörheter. Men risken som man alltid måste vara medveten om är att reglerar man en del så måste andra politikområden, andra aktörer påverkas i samma riktning, för att annars så kommer risken poppa upp någon annanstans. Tack så mycket. Ja, jag tyckte att det var så spännande när vi pratade kring detta och just liksom kopplingen mellan finanskrisen och den här expansiva penningpolitiken, om man får kalla den för det. Och att den, liksom det i sig på olika sätt ändå skapat risker för den här, när den här svängningen nu sker i liksom 180 grader från minusränta till liksom väldigt brant räntebana uppåt i kombination med hög inflation, och att man liksom drar åt med de kvantitativa, från de kvantitativa lättnaderna. Hur tycker du att det finns en överblick över var liksom riskerna finns i det här systemet? Ja och nej, det man kan säga är ju att de utmaningar vi har sett hittills, det är ju just aktörer som inte har tagit höjd för att räntan ändras snabbt. Mm. Det är ju det som har skett i Silicon Valley Bank, det är också det som skedde i brittiska pensionsfonder i förra hösten i oktober, om ni minns det. Nämligen att särskilt när långa räntor med längre löptider ökar väldigt snabbt, så är det en ränterisk som man inte är beredd på som materialiseras. Och det är ju lite, apropå regleringar då, Silicon Valley Bank lobbade ju hårt för att de skulle få ha mer öppen ränterisk på sin balansräkning, och tittar man då i deras kvartalsrapport från september så körde de dubbla ränterisken mot vad en europeisk bank skulle få ha, som européerna inte då lättade på det här kravet, och redan det europeiska maxkravet skulle ju inte en seriös bank ligga på. Mm. Men belyser inte det också lite svårigheten att reglera den här
fackbranschen att det är liksom vissa aktörer som kan få en väldigt stor påverkansmöjlighet och att om staten inte har det här helhetsperspektivet så kommer de här sårbarheterna liksom kvarstå. För att det är klart, få aktörer vill ju, har ju den här långsiktigheten ändå. Man ser väl till sin lönsamhet på kort sikt för det mesta. Ja, där skulle jag säga att det finns hela spektret i det finansiella systemet. Men det som ju definitivt är cykeln i regleringar, det är ju att först så går det åt pipan, då känner man nu måste vi göra något åt det här, och sen går det bra ett tag och då blir man lite kaxig och lutar sig lite bakåt och så lättar man på kraven och tänker det här kommer aldrig hända igen och rätt vad det är så gör det det. Så jag skulle nog också säga att det svåra är ju att acceptera att ett rimligt reglerat system kommer heller inte kunna ge de stora tillväxteffekter på kort sikt som även det från politiskt håll kan finnas en lockelse. Trump lättade ju på de här kraven för att han ville se en större utlåning från banksektorn. Och där är ju, jag tror att just svårigheten för alla aktörer är ju att acceptera att långsiktighet innebär att man tuffar på i en jämnare takt, men det innebär ju inte att man inför ett val eller någon annan situation efter en finanskris kan få den där snabba effekten genom banksystemet i alla fall. I så fall får man gå in på annat sätt. Mm. Och speglar inte det lite också avvägningen som pensionsförvaltare? Alltså ni ska ju ta höga risker i och med att ni har ett så pass långsiktigt perspektiv, så att om det blir liksom en tillfällig dipp så tar man igen det förhoppningsvis. Men här, alltså hur stor del är pensionskapital till att börja med i det finansiella systemet skulle du säga? Oh, det är en jättebra fråga. Vi kommer ju, eftersom vi har ju inte förmågan att skapa pengar på samma sätt som ett banksystem. Vi kan ju inte omvandla, för man tänker när ni sätter in pengar i banken så kan ju banken återanvända det här väldigt många gånger och skapa väldigt många lån utifrån en insättning. Den möjligheten har ju inte vi, så därför kommer vi ju alltid vara en mindre del än banksystemet. Men jag tänker att ni liksom många andra pensionsförvaltare har en avvägning i att å ena sidan då få en hög avkastning men samtidigt att det ska vara en långsiktighet, och det perspektivet måste väl någonstans ligga på politiken, att det är liksom placeringar sker på ett för samhällsekonomin långsiktigt hållbart sätt. Alltså hur mycket ser du liksom att man borde reglera placering av kapital från politikens sida kontra liksom banksektorns risker och Det där är en jättebra fråga, och där kan det vara intressant att prata lite om hur regleringen av AP-fonderna ser ut jämfört med en del privata pensionsalternativ till exempel. För oss är det ju så att vi styrs av en lag som riksdagen sätter, sen utser Finansdepartementet styrelsen i AP-fonderna, det har man fått i uppdrag av regeringen, och utifrån då är det en styrelse då som sätter hur mycket risk jag får ta, vilket jag sen delar ut i min organisation. Och det som är intressant med hur AP-fonderna styrs är att man kan både säga att vi har fått ett väldigt stort förtroende i att det är tydligt ni ska ta risk över tid för att då få pensionskapitalet att växa. Och samtidigt har man ju ställt krav på till exempel hållbarhet och kostnadseffektivitet som då ramar in vad vi kan göra och inte. Men framför allt, det ju vi lever med hela tiden är ju förtroendeaspekten. Eftersom allt vi gör kan vem som helst begära ut, det är så det ska vara. Och det gör ju också att, som jag tror att jag kan tala både för mig och kollegorna i systemet, har man en direkt relation med allmänheten så att säga, så skapar det ju också en effekt där man tänker efter en gång extra som kanske inte sker på samma sätt om man har längre till sin förmånstagare och man faktiskt har mer regleringar. För det kan ju vara intressant att veta att till exempel Alekta nu har ju inte gjort något formellt fel utifrån något regelverk. Men däremot kan ju ett formellt regelverk ibland också ger känslan av att jag har hållit mig till det jag ska. Så har du fått ett större mandat och som vi så behöver du, då är det ännu jobbigare. Och det ska det vara. Ja, men jag tänkte prata lite om Alekta. Jag har precis fått en garageplats. Väldigt nöjd över detta. Och då när det har snöat och så där, och jag ser folk på skotta ut sina bilar och liksom kämpa på och det är liksom parkeringsförbud en dag, så känner jag liksom medlidande med de personerna, men jag känner också gud vad skönt att det här inte är jag. Var det så du kände när Alektas vd satt i Aktuellt?
Nej, vi känner Halekta som en mycket professionell aktör och vi tycker naturligtvis att det är jättetråkigt den här situationen. Däremot ska jag ärligt säga att det första vi sa var ju att det här är inte vi, men vad kan vi lära oss av det här? Vad skulle vi ha kunnat hamna i motsvarande situation? Tror vi att, hur visar vi på den strategi vi tror är rätt över tid? Hur utvärderar vi den? För att om vi bara går in på vad det är som har hänt då, så handlar det här ju om hur man väljer att investera i amerikanska aktier. Vi har köpt lite av väldigt många bolag och det beror på att vi tycker att vi är ganska långt från den amerikanska bolagen och vi vill inte ta så mycket risk på varje enskilt bolag. Alecta har köpt mycket av ett fåtal bolag. Så jobbar vi med svenska bolag också. Där köper vi mycket av ett fåtal. Och vår bedömning här har ju varit att vi tror att om Alectas strategi hade gått bra, då kommer de tjäna mer pengar på amerikanska aktier än vad vi kommer göra. Därför då har de valt vinnarna så att säga. Vi har spridit riskerna mer. Därför att vi kände att vi är långt bort. Vi är för få för att hålla koll på det här och tillbaka till förtroendet. Kan jag stå för att jag har gjort en jätteinvestering när jag är så pass långt borta? Det kan jag inte. Men Alecta har en annan organisation och det kommer ju tiden utvisa vad som är rätt här. Men då kanske man skulle tänka att man vill ha ett starkt allmänt pensionssystem ur det syftet då. Att man inte ska ha så många enskilda privata. Nej, och det har vi ju. Och, men tanken med systemet är ju också, och det här är ju tillbaka till, kan man säga egentligen en förtroende och en tillit till det svenska samhället. Det svenska pensionssystemet är ju uppbyggt på att alla pensionssparare ska få stor möjlighet att själva välja hur de placerar sina pengar då. Med undantag av AP-fonderna som man har sagt att vi är så att säga grundplattan i systemet. Oss kan man inte välja bort, men däremot har man då satt regelverken. Och det här är ju säkert en sån diskussion som kommer komma. Hur tänker man valfrihet kontra trygg utveckling om man är lite brett då, kallar det så. Och det, pensionssystemet är såklart en delvis annan fråga, men jag tänkte lite hur de här regleringarna ändå ser ut då sedan 2008. Känner du att de har varit tillräckliga eller finns det regleringar som du saknar i kölvattnet av den tidigare finanskrisen? Eller är problemet snarare att man har naggat i kanten som då nischbankerna i USA och regionala bankerna som fick lägre kapitalkrav då till exempel? Nej, men jag ser dels en risk att man har naggat en del saker i kanten. Jag tycker som sagt att den ursprungliga idén var alldeles utmärkt. Och sen finns det frågetecken i det här, till exempel där vi pratade om resolution, det här när banken ska återuppstå som en ny och bättre bank. Det är ganska oprövat och det gör ju att när vi hamnar i den där situationen så kommer det vara ett läge, sannolikt något kommer gå lite fel för det första gången den här ganska komplicerade operationen görs. Och hur vi då reagerar på det, tror vi på det här, det kommer någonstans avgöra hur lyckad hela den där förändringen är. Så det är mycket som är oprövat som vi inte har testat i praktiken och där vår reaktion på det kommer då avgöra resultatet. Men annars, det jag kan tycka ibland har varit det här att man detaljstyr hur riskfyllt något är, till exempel i Baselregelverket. Det kan ibland kanske inte stämma med hur jag skulle se på risker från ett bottom-up-perspektiv till exempel. Sen tror jag också konsumentskydd är något man hade kunnat fundera på mer. Och du nämnde lite här i din presentation och tidigare när vi har samtalat att en del av de här regleringarna tyvärr också fått en baksida i att man har pushat kapital från banksektorn till liksom mer oreglerad sektor. Kan du utveckla det resonemanget lite? Absolut. För att efter då med de här förändringarna efter 2008-2009 så har det blivit dyrare att ha saker kvar på balansräkningen för det måste kapitaltäckas och kapital är dyrt för en bank. Så det man gör då är att genom till exempel olika typer av obligationsfinansiering flytta ut risken till någon annan. Och det här kan man ju tycka på sätt och vis är bra. Det har inneburit att många företag kanske har lånat billigare. Men det gör ju också att dels är det inte en kontinuerlig dialog på samma sätt som man har med ett lån. För har jag lånat ut pengar till dig så är jag ju väldigt intresserad av hur ditt företag går. Och går det bättre, går det sämre så att jag kan bedöma din kreditvärdighet hela tiden. Gör jag en obligationsfinansiering så kan man ju säga att jag gör den och så hörs vi om 1-5 år när du behöver nästa obligation. Och den där relationen som är så viktig för att bedöma din risk, den blir lite mer armslängds avstånd. Plus att det är du som företag som bär risken ännu mer. Att inte få en ny finansiering.
Och Biden sa ju det apropå då att den här insättningsgarantin då täcker de som har pengar på de här bankerna, att de kommer liksom få sina pengar tryggade, men aktieägarna då, likt Alekta, får det inte, och liksom, de tog en risk, de får ta smällen, this is how capitalism works, uttryckte han det. Men hur orolig är du att något liknande skulle kunna hända i den svenska bankvärlden, eller att vi får liknande störningar här, där vi ju också har en väldigt stor exponering mot den kommersiella fastighetssektorn inte minst, och mot de svenska hushållens bolån? Ja, det finns saker i det amerikanska krispaketet, om vi kallar det så, som jag nog tycker man gör avsteg från hur det var tänkt att funka. För nu, normalt garanterar man ju insättningar upp till en nivå. Här garanterar man det hela vägen upp. Alltså oavsett hur mycket du har satt in får du tillbaka pengarna. Och normalt är det så, i Sverige är det 1 050 000 kronor man får tillbaka. Och syftet med det är också lite att man ska komma ihåg att det fortfarande en risk, plus att det är ju inte så att hela insättningsgarantin finansieras av avgifter från banksektorn, utan risken är att staten behöver gå in även där om man gör mer än vad man har avsett. Så att när jag hörde det här, när man säger att man garanterar alla banker, då tänkte jag så här, eller alla insättningar, ja, det var ju tur att det var USA som säger det här, och det var ju tur att det än så länge bara är få banker, för att jag jobbade med Irland under bankkrisen, och det som fick Irland på fall, det var att man valde att garantera alla insättningar utan att ha täckning för det. Just därför jag säger att jag blev ganska nervös. Jag förstår. Vi fick ju nya inflationssiffror idag, nämnde jag inledningsvis, som gick lite uppåt, fel riktning, oförändrat på kärninflationen. Det här allmänna ekonomiska läget, hur mycket är det förändrade räntor, och hur mycket är det liksom inflationen och liksom faktiska realekonomiska störningar som skapar oro på finansmarknaderna? Är liksom det finansiella systemet riggat för att klara externa chocker som krig eller energikris och liknande? Ja, det ska det vara. Därför att annars är det ju inte tillräckligt motståndskraftigt. I det här fallet skulle jag säga att inflationen i sig är lättare att hantera för finansmarknaden än de snabba räntehöjningarna. Mm. För många privatpersoner, särskilt de med små marginaler, är ju inflationen det är ju pengar ut från plånboken direkt. Så det är ju lite skillnad i situation. Det som är svårt för finansmarknaden att bedöma, det är ju när man inte vet var räntan ska ligga. Styrräntan och vad staten lånar på, det som basen i alla beräkningar. Man brukar prata om den riskfria räntan. Så det är därifrån man avgör alla andra affärsbeslut. Och vet man då inte var den hamnar, så är det jättesvårt att bedöma övriga investeringar. Och hur orolig är du för räntehöjningarnas effekt på bostadsmarknaden och fastighetssektorn i Sverige? Jag tror det svåra i den här situationen för alla centralbanker, det är ju att man vill så gärna se ett snabbt resultat, men det tar tid. Mm. Så att där är det ju en och utan att på något vis recensera enskilda beslut, så är det förstås en jättesvår situation att förklara att man vill uppnå sitt mål samtidigt som att det kommer ta tid att uppnå målet. Och man behöver både behålla förtroendet i att uppnå målet för alla andra, inte minst arbetsmarknadens parter, hushåll och företag, samtidigt som man inte ska ta i för mycket, för då den risken finns. Mm. Och både du har varit inne på det i tidigare delar av seminarieserien när vi pratar finanspolitik, penningpolitik, så har vi varit och nosat i den här frågan ganska mycket, just Riksbankens mandat, samspelet mellan finans- och penningpolitik. Och jag kan ju vara lite friare då, liksom, och recensera då, att jag tycker att både din berättelse här om hur banker har agerat efter finanskrisen för att, så att säga, få upp investeringarna, få igång ekonomin igen, talar för att finanspolitiken behöver ha en mer aktiv roll, och att man kanske borde fundera över Riksbankens mandat här och samspelet dem emellan. För det är klart att är det liksom genom räntespekulation som vi ska få igång ekonomin, eller är det genom att folk har starkare inkomster och liksom därigenom faktiskt kan på riktigt köpa saker med riktiga pengar och liksom skapa arbetstillfällen den vägen och liksom tillväxt?
Ja, det som är ganska tydligt från mitt perspektiv är att de är inte utbytbara, de här politikområdena. Mm. Penningpolitik slår på allt, det kan vara bra och dåligt. Men finanspolitik har ju en annan möjlighet att rikta insatser mot det man tycker är allra viktigast. Och det finns också en annan typ av ansvarsutkrävande genom val. Personligen tror jag det vore bra om penningpolitik och finansmarknaden fick bli lite tråkigare, lite mer långsiktiga. Mm. Jag tror ju att det finns möjligheter i finanspolitiken som de andra, inklusive vi, helt enkelt inte kan ersätta. För nu blir det ju som att antingen så tycker man att Riksbanken ska få ett ännu större mandat. Det är redan nya riksbankslagen och att man ska ta realekonomisk hänsyn i sina överväganden. Nu har ju den lagen knappt hunnit prövas, men att det finns liksom en tendens att ålägga Riksbanken ganska mycket som kanske egentligen handlar om finanspolitiken. Och då hamnar vi ju också i ett läge där Riksbanken ju inte är underställd väljarnas inflytande på samma sätt som finanspolitiken. Så som jag ser det måste man liksom, antingen så skalar man av och har en tråkig Riksbank, som du säger. Skulle inte kalla dem tråkiga, men lite. Kanske man kunde vara... Du kanske är färgad av ditt skrå av vad som är tråkigt. Det tror jag absolut, ja. Eller så har man liksom en annan typ av demokratiskt samspel mellan finans- och penningpolitik. Och då kan man vidga deras mandat. Jag tror ju det är tillbaka till förtroendet. Och likheten mellan finanspolitik och ett börsnoterat bolag är att man faktiskt kan ha ansvarsutkrävande. Om styrelsen, ledningen i ett börsnoterat bolag, eller för den delen om jag som vd för en AP-fond inte sköter mig, så kan min styrelse på dagen tala om att jag ska gå. Och det är ju ett typ av ansvarsutkrävande som blir mer direkt. Mm. Och igen, alla aktieägare kan gå till en stämma och göra sin röst hörd. Så det finns just den där förtroendeaspekten, ansvarsutkrävandet, som jag tror är ganska nödvändigt för att ett ansvar ska kunna bäras, men också det ska vara lite jobbigt om man har ett stort ansvar. Nu har jag aldrig jobbat politiskt, men jag är säker på att det är jättejobbigt. Det är också jobbigt på ett bra sätt att faktiskt ha ansvar för hundratals miljarder av folkets pensioner. Ja, och det sa ju du också när vi pratade lite innan, att när man kommer in på Finansdepartementet och ser hur mycket AP-fonderna har, så tänker man, här kan vi göra saker. Har jag fått berättat för mig? Och det är ju inte utan ändå, alltså, man tänker liksom, vanligt sunt förnuft. Så, att liksom, ja, men här har vi en massa pengar som vi sätter av till våra pensioner, vi har också en massa behov av investeringar. Vore det inte bra om vi skapar någon slags kretslopp här? Nu finns ju det kretsloppet delvis i och med att ni investerar ju för det mesta i svenska aktörer, så att det blir ju liksom en del av svensk ekonomi och tillväxt den vägen. Men bostadsbyggande eller klimatinvesteringar, liksom, ser du ett sånt, att det kan finnas en sån nytta att, så att säga, tumma lite på de här avkastningskraven i syfte att skapa lite mer samhällsnyttiga investeringar via pensionspengarna? För det första är det ju så att mitt uppdrag sätts ju av lag. Så skulle riksdagen sätta ett annat uppdrag, så skulle vi ju antingen utföra det eller säga upp oss om vi tyckte det var fel. Så att det är ju så det måste fungera, för att AP-fonden är ett tvångssparande. Det är ingen som kan ta ut pengarna och det är upp till allmänheten att bestämma hur det här ska användas. Det jag tror är svårt med att, om säg till exempel att vi skulle gå in i storskaliga infrastrukturprojekt, bostadsbyggande med en lägre avkastning, det är hur det påverkar olika generationer i Sverige. För då blir det ju nämligen så att vissa generationer gynnas på bekostnad av andra. Vi skulle ju få en lägre avkastning här och nu, vilket framförallt skulle missgynna dagens pensionärer. Och till viss del framtidens, för att genom att ränta på ränta-effekten skulle bli mindre, så skulle då bufferten i systemet bli mindre. Så det svåra här är egentligen, hur väger man olika generationers behov mot varandra? Och skälet till att lagen är utformad som den är nu, det är ju att man har sagt till oss här, ni ska försöka skapa så mycket avkastning som möjligt. Helst hela tiden, men är det något enskilt år som är dåligt så är det okej. Men just för att över tid se till att överskottet är så stort som möjligt. Så det är egentligen hur man vill använda systemet och hur man ser just på rättvisan mellan generationer som är liksom grundbulten i det nuvarande systemet.
Det är jätteintressant och liksom viktiga och svåra avvägningar. Men jag tror att många när man liksom såg Alectas vd i Aktuellt tänkte, vad gör mina pensionspengar i en amerikansk nischbank som lånar ut till Max Zuckerberg? Alltså det är, liksom, man, det är någon dissonans här som jag tror att liksom, om man inte är helt insatt i alla de här avvägningarna som du nyss beskriver liksom, hamnar under lupp här nu. Min sista fråga innan vi ska se om det är några från publiken här som vill ställa frågor. Vi börjar ju i regleringarna. Jag tänker att vi ska sluta i regleringarna. En svårighet här är ju att det är liksom internationellt kapital som rör sig över gränser och alla länder, precis som företag ser till liksom sitt balansräkning, så ser alla länder till liksom sitt lands ekonomi. Och att det kan finnas en lockelse i att ha liksom lättare krav än andra för att locka till sig. Hur kommer man åt det, så att säga, att det här är, liksom, det är i grunden globala finansmarknader, men liksom enskilda stater som ska försöka hitta regleringar. Har du ett kort svar på den? På hur vi reglerar kapitalism? Nej, det finns ju gemensamma överenskommelser som jag tycker man kan börja med att hålla sig till. För att det som ju kan vara intressant att veta är att vi har faktiskt inte ens implementerat allt vi bestämde från förra finanskrisen. Det. Och det tycker jag är olyckligt. För att jag tror ju att återigen tillbaka till förtroendet. Gör man det man har bestämt sig för att göra och kan förklara varför, då är det ju så man bygger en trygghet och en stabilitet i hela systemet. Men att börja hålla tillbaka saker innan det ens har genomförts, det blir ju för det första väldigt ryckigt för banksektorn, och tror jag inte heller för de man slutligt jobbar åt, företag och hushåll, skapar förtroende. Mm. Ja, vi får stanna där. Det här har varit ett otroligt spännande samtal tycker jag, och jag tycker du har med bravur också belyst de här olika svåra avvägningar som finns i den här branschen, men också tycker jag förstärkt att det här är politiskt. Finansiella systemet och finansmarknaderna, hur de ska regleras, vilka delar av samhällsekonomin som ska vara en del och vara finansialiserade. Du var inne på elhandel där till exempel. Och hur man ska tänka kring placeringar och AP-fondens mandat, eller vad man ska säga, eller lag kring detta. Ja, det var många, många spännande frågor, och jag vill tacka dig så jättemycket. Det känns tryggt, tycker jag.